Välkomna till Västmanlands Television tisdag den 11 september. Museerna i Köping vill ha hjälp och han skriver för Maulis skolgång. Unga, låginkomsttagare och utlandsfödda, ja det är de grupper som inte besöker tandvården, det visar en ny rapport från Försäkringskassan. Också folk som bor i glesbygdskommuner är dåliga på att besöka tandläkaren. Under de tre första åren sedan det statliga tandvårdsstödet infördes den 1 juli 2008 så besökte 4 av 5 svenska tandvården. Den vanligaste orsaken till att man inte besöker tandläkaren är att man inte anser sig ha råd. Är du duktig på att baka, snickra eller kanske bara sugen på att möta nya människor? Just nu så söker museerna i Köping volontärer till sina verksamheter och vem som helst som är sugen på att hjälpa till är välkommen. Till exempel har vi ju Gammelgården och nu kommer snart hösten och nu kommer alla höstlöven ner. Så vi ska gå upp och kratta där en dag och vi gör det, ordinarie personal, men det är roligare om vi är fler. Och då tänkte vi att då går vi upp och krattar alla som vill och sen avslutar med lite kaffekalas. Baka i bakugnen är alltid roligt. Dela recept och prata minnen. Det finns ett staket vid Nyströmska gården som skulle behöva målas. Det finns många olika spännande uppgifter. Ja, uppgifterna är många och det finns behov av hjälp på Köpings olika museer. Brandmuseet, Nyströmska gården, Gammelgården, Kujmuseet och Bil- och teknikhistoriska samlingarna. Och därför startar ikväll den första volontärträffen där man söker folk som kan komma och hjälpa till med de varierande uppdragen. Museets uppgifter är ju väldigt många och vi som är ordinarie personal, vi hinner ju med en del. Men det finns ju alla de här bonusuppgifterna som det vore kul att utöka lite med. Är det så att man inte har tillräckligt med personal för att sköta allting? Vi hinner med det basala, det gör vi absolut. Men det finns ju ännu mer som man skulle vilja göra köpingsborna mer delaktiga i museet. Och det finns inga särskilda krav på vem som kan vara med och hjälpa till. Men det underlättar om man har lite extra tid till hands. Vi är glada för alla som kommer, men vi tar emot alla. Och sen får man ju se, vi är ju många museer i Köping, så det finns ju många olika uppgifter och många olika föreningar att delta i. Och man kanske inte vill vara med i en förening, och då är ju det här volontärskapet perfekt. När man kan komma och vara med och bara delta. Att ni får in volontärer hit till museerna, hur kommer det gynna museibesökarna? Det kommer bli mer levande, för vi kommer kunna delta kanske med fler aktiviteter. Till exempel till nästa år när museinatten är, så kanske volontärerna vill vara med och delta med någon uppgift. Och det kan ju vara allt från att sitta och läsa en saga, eller se ut som ett spöke, eller bara hålla en dörr öppen. Den som ställer upp och jobbar gratis, vad får man i utbyte? Jag lovar gott kaffe. Och man kan få guidningar, och lite, ja, man får delta mer i museiuppgifterna. Och så får vi se vad de tycker är roligt. Vad volontärerna tycker är roligt. Och så kan man ju bjuda på det. Det blir till att rita en ny skiss på den nya Kung Karls skola i Kungsör. Det är eftersom det förslag som finns idag på att bygga en rund skola inte har godkänts av alla politiker. Därför måste frågan utredas igen. Den förra Kung Karls skola fick stängas efter fuktskador för snart 2 år sedan och eleverna har sedan dess gått i moduler på Ulvesund. Tidsplanen för den nya skolan blir nu förskjuten och den kan stå klar först 2015. Det säger Kungsörs kommunalråd, socialdemokraten Pelle Strängbom, till P4 Västmanland. En annan kust, ja det är namnet på en bok som Norabon William Grönlund har släppt om sin tid i det afrikanska landet Togo. Boken blev månadens bok på Stockholms internationella bibliotek i juni och nu i slutet av september så ska han åka ner och presentera den på bokmässan i Göteborg. Och boken, den är framförallt tillägnad en liten pojke som heter Mauli. Det är en bok som heter En annan kust som jag har skrivit när jag var i Togo i Västafrika under ett års tid. Och den skrev jag egentligen som en blogg till en början. Jag hade inte ens tänkt att det skulle bli en bok.
Men sen när jag kom hem så fick jag idén att nej, jag sätter ihop det till en bok och sen så har jag gett ut det. Till vardags jobbar William som lärare på en folkhögskola i Fellingsbro. Men under ett års tid bodde han tillsammans med sin fru och deras fyra barn i Togo, ett land som ligger granne med Ghana i Västafrika. Och där träffade han bland annat en liten pojke vid namn Mauli, som han och hans familj bestämde sig för att hjälpa. Ja, det var så där att det var släktingar till min fru som kom ner och hälsade på. Och den här Mauli, han hade varit där och hängt kring gården. Och han hängde där väldigt mycket. Han hängde även där när det var skoltid och sådär. Hade han inte kanske det mest... Han var inte direkt välklädd om man säger så, utan det var mest kalsonger. Så det är så många som har det där för att det är så varmt av barnen. Men man såg ju på honom att han hade det ganska jobbigt. Och sen så försvann det ungefär motsvarande 3000 svenska kronor från ett av rummen i huset. Och ja, det är ju en liten by, och precis som byar i Sverige så är det ju ganska bra social kontroll på alla som bor där. Så att ganska snart så visste vi att det var han som hade tagit dem. Och då började vi göra lite eftersökningar eller kolla liksom hur han hade. Och då har han en pappa som har väldigt, väldigt, väldigt grava alkoholproblem. Och sen en mamma som är psykiskt sjuk. Så att han har egentligen ingen som tar hand om honom. Han hade någon som hjälpte honom med mat varje dag. Så, men ingen skolgång eller så. Familjen började samla in pengar till Maulis skolgång. Och bland annat så skänker William all vinst från sin bok just till det syftet. Ja, det är ju, alltså det är ju jätte... På något vis är det själv, jag är ju lärare själv, så jag har en självklar fråga som är svår att svara på direkt. Kan du inte läsa så är det ju redan åsidosatt i samhället. Du kan bli lurad och det kan gå fel och du vet inte hur du ska ta dig fram för du kan inte läsa information och så. Så bara en sån enkel sak att du kan få honom att läsa gör ju att vi ger honom en mycket större möjlighet att ta makt över sitt eget liv. Vad är din förhoppning nu då med hela det här projektet? Ja, det är ju att sälja så många exemplar som möjligt egentligen. Om den, alltså om man tänker på Mauli då, så att det ska komma in så mycket pengar som möjligt. Sen så hoppas jag ju att människor ska läsa och reflektera och fundera över det som står i boken. Det är ju en bok som är väldigt spretig på många sätt, men det är inga långa texter, utan det handlar om korta noveller eller små poesisnuttar eller fraser också. Och det är en bok som jag gör tillsammans med min bror som heter Simon Hellström, som kom ner under 2 månaders tid när vi var där nere och tog foton och så från samma tid som jag skrev texterna. Och Mauli, han har redan börjat i skolan. Ja, han har börjat i skolan. Han har gått i skolan i ett år. Och vi var ju där i början. Sen åkte min fru tillbaka i januari en sväng också. Och då gick han fortfarande. Och vi får ju kontinuerliga rapporter från de som bor där. Och han är fortfarande i skolan och jobbar på. Och gått upp en klass och sånt. Så rulla på. Ja, William är en av de personer som vi har träffat tack vare tips från er som tittar på oss. Känner du också någon person som du tycker att vi ska uppmärksamma med ett tv-reportage? Tveka inte att kontakta oss. Maila på redaktionen@vastmaland.tv eller ring 0221 345 40. Nu sätter vi punkt för den här sändningen. Tack för idag.